Nu jävlar kör vi, gumman. Oh, nu jävlar är det Biancas år. Glad alla hjärtans dag. Bianca Ingrosör, nu vill jag se. Oh my God. Har du tagit hem någon? Ja, det har jag. Man får ragg helt enkelt. Jag har till och med blivit så här med alla vakter. Jag har till och med varit ihop med en dörrvakt. Just det, jag har legat med det är min pappa. Ja, jag har legat med en dörrvakt. Jag har ju köpt en lägenhet spontant idag. Så det är den här väggen som ska väcka. Det som vi har tur är att du har köpt något nytt. Mm. Bra, nu har det kommit ut så mycket objekt som ligger ute allt för lågt. Åh fan! Alltså det är ett helvete, hela min ekonomi blir helt uppfackad. Varför gör jag som dig? Min lägenhet måste bli såld. Det är kaos allting! Jag kommer gå över lik. Jag säljer den för 5 miljoner till dig. Jag kommer inte köpa den. Då kommer jag gå ut med dina hemligheter. Ska du köra utpressning? Ja, jag har en hel bok om mamma som jag kommer släppa om hon inte betalar. Och nu går vi vidare i programmet. Tjena! 1, 2, 3. Hur går det att plugga teori för dig då? Åt helvete. Det gör det? Ja. Det bränner ju här. Det här kan vi bjuda Bianca på. Här kommer en fin bit. Nej, vet du vad? Jag ger upp. Det var grova hårstrån. Nu kör tant Bianca. Går du hem till mig och snor mina smörknivar och mina saxar? Åh, lägg av nu mamma innan jag blir irriterad. Ta kniv jävlarna då bara. Du och jag måste sluta svära så nej, mycket. Vet du vad? Jag tycker inte det. Jo. Vad ska jag säga? Åh nej. Vill ni ha den här? Gärna, men då ska vi slänga den andra. Nej, det gör ja, men vi alltså, inte. Du är ju hopplös. Min älskade soffkropp. Det syns inte att den är trasig nu. Jag har tejpat här. Den är så skön. Egentligen skulle jag vilja prata med hans pappa, men jag kan inte göra det, för jag är i Sverige. Nej, men gud! Filip borde vara nervös. Om du gör det här en gång till, så är du inte välkommen in i den här familjen en gång till. Det är ganska kul, för det är så här, folk säger så här, gud, alltså Pernilla Wahlgren, det, hon har ju fått hybris. Då bara, ja. I'm inside my world. Oh, fan. I show you the things you see. Ska vi gå ner och bada sen? Nej. Hej allihopa! Tyckte ni om detta klipp? Ja, klart de gjorde. Ja, det är klart att ni gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. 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 Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.